Hejsan, idag så ska jag göra en video där jag testar H&M-smink. Jag har gjort några videos tidigare tror jag. Eller lite så här när jag har testat billig smink. Och jag vill gärna testa H&M's nya linje, för de har ju så här gjort om förpackningar och gjort nya grejer och sånt. Så jag vill jättegärna testa det. Så jag tänkte göra den här videon. Det kommer vara många som bara, åh alltså det här är med Therese Lindgren. Bara för att jag testar H&M-smink så härmar inte jag henne. Man vill ju också veta vad olika personer tycker. När jag går och ska köpa en produkt så går jag efter vad många tycker. Så att man får en uppfattning. Och det får man ju på detta sätt när många testar. Och ja, alltså helt enkelt, jag vill testa, kära någon. Nu sätter vi igång. Så i den här videon ska jag då testa. Och sen i nästa video så kommer jag recensera. För annars kommer det bli för långt. Och det pallar vi inte med. Så idag blir det sminkning. Min påse. Och jag köpte så mycket. Det är sjukt. Så jag tycker inte ens att vi ska typ så här göra en halvvideo. Utan vi bara sätter igång och sminkar så visar jag produkten under tiden. Vi sätter igång. Men det är så här proppfullt här. Det var lite synd. För de har ju typ så här flytande concealers. Alltså typ sådana förpackningar ni vet. Alla var slut så jag bara. Men jag hittade en annan concealer. Men ja, det är från H&M. Men alltså det var en, ja, jag ville ha en flytande men det fanns inte. Och det fanns inga primers heller dock. Det var lite sorgligt men ja ja. Vi sätter igång, jag är så taggad. Okej. Jag ska börja med att lägga foundation då. Ska se om jag kan hitta den i min hög. Det är då den här. Det är All Day Liquid Foundation. SPF 15 Flawless Skin. Nej, Flawless Finish. Kära någon. Och jag tog i färgen Ivory. Och den kostar 99 kronor. Jag hoppas att det är rätt färg nu. Annars är det ju inte så roligt. Men jag hoppas på det. Den ser i alla fall ut så här. Och jag tänker så att jag ska använda min Beauty Blender. Ja, jag brukar använda det så då kör jag på det. Men yes, vi testar helt enkelt. Och okej, jag tror det här blir bra. Jag lägger lite all over the face. Och den verkar vara ganska så här rinnig. Alltså, den är inte så här tjock. Och det är bra. Jag gillar när de är lite så här lättare typ. Ja, den är så här väldigt lätt. Det är rätt färg. Men det jämnar ut hudtonen ändå väldigt, väldigt bra för att, eller alltså som folk säger, täcka. Men jag säger jämna ut. För det är det man vill med foundation. Den jämnar ut hudtonen. Även fall den är liksom väldigt lätt. Den är liksom inte så här högtäckning som man kallar det typ. Den jämnar ju ut bra ändå. Så här, för att vara en billig foundation så att säga. Jag tror jag kommer gilla den här faktiskt. Jag har ganska svårt att hitta så foundations. Och det är just därför jag använder ofta min NYX BB Cream och min Luminea CC Cream. För jag tycker att det funkar bättre. Eftersom att ja, men foundations inte sitter bra på min hud. Men den här tycker jag verkligen hittills sitter väldigt bra. Väldigt bra. Och förresten, detta är inget sponsrat samarbete. Jag har betalt allt det här själv för att testa. Nu är ett SVT. Sharon, vilken rabalder. Så att hittills så är jag nöjd med den här. Jag tror att den här kommer bli riktigt bra faktiskt. Och nu så ska vi gå över till concealer. Och det är då Custom Concealer Trio. Blendable Shades. Och jag tog i Light to Medium. Det fanns två olika färger man ska säga. Och den här kostade 99 kronor. Jag ville liksom ha den flytande. Men den var ju slut tyvärr i alla färger. Det fanns bara jättemörka. Men när jag testade den här lite så här på handen i affären så verkade den vara väldigt så här lätt. Den är liksom inte så här jättetjock. För de här brukar ju vara lite tjockare, men den här var inte jättetjock. Och när de är så väldigt tjocka då lägger jag sig lätt i linjer och sånt där. Men den här var inte så himla tjock så att ja, vi får se hur det här blir. Men ja, den ser då ut så här, tre färger. Light to medium. Och jag kommer använda den här bara. Tror jag. Ja, det gör jag. Jag ska lägga här över för att, you know, jag gillar inte mina blodådror, alltså. Jag vill jämna ut lite där, helt enkelt. Okej, jag kanske tar lite av den mörkare också. Ja, alltså den jämnar ut bra. Den är också lätt att arbeta med. Och den verkar vara ganska så här lätt. Den är inte så jättetjock. Den här täcker kanske inte jättebra. Men det funkar. Nu tänkte jag lägga lite under ögat. Jag får se om detta är det värsta jag gjort. Det kanske blir hemskt. Jag hoppas inte det i alla fall. Den var ganska lätt i konsistensen.
under ögonen. Vad bra. Okej, jag behöver blanda ut lite mer av mörkare. Så ljus var jag tydligen inte. Jag tycker inte den här var så hemsk ändå. Faktiskt. Jag brukar inte gilla såna här i såna här förpackningar. Så den var ändå ganska check ändå. Jag ska lägga lite på näsan också. Jag är typ lite sjuk. Jag har varit det ett tag nu. Jag hostar hjärnet. Jag tror att det är helt sjukt hur mycket jag hostar. Alltså. Eller hostar. Nu har det blivit bättre då. Tack och lov. Jag ska ju till London så jag vill gärna att jag ska bli frisk. Och nu så ska jag ta och lägga lite puder. För att liksom direkt sätta detta så att det inte läggs i linjer. Och då är det då Perfectionist Finish Finish Powder. Jag kan inte prata. Och jag tog i cream. Och den här kostar 99. Den ser ut så här. Och sen ska jag lägga foten. Så. Så ser den ut. Och jag börjar med att lägga under ögonen för att sätta concealern. För det börjar bli lite jobbigt här nu under. Det börjar lägga sig lite väck. Och känner, I don't like that. Save my under eyes. Please. Jag ska. Och så lägger jag lite över också för att sätta där också. Men sen så brukar jag ofta vänta lite med att lägga puder på resten av ansiktet. Eftersom att jag vill gärna att foundationen ska liksom sjunka in. För annars ligger det lätt som ett lager på. Och det vill vi inte, eller jag inte. Så jag väntar lite med att sätta. För att den ska sjunka in helt och hållet. Och det brukar jag göra med BB cream och så här också. Så jag väntar lite med att sätta det. Och jag brukar köra ögonbryn så länge. Måste bara trycka här. Now we're safe and sound. Okej, okay. Så jag tänkte göra ögonbrynen så länge. Det brukar jag göra i min dagliga sminkrutin så länge. Medan jag väntar tills den har sjunkit in i huden. Så då tar jag Brow Pro Kit. Two powders plus wax. Ja, yes. Och jag tog i chocolate. Fanns i några färger tror jag. Ja, det gjorde det. Jag tror det var två. En ljus. Nej, det var tre tror jag. Men den ser ut så här. Så. Man fick inte med någon borste, nej. Men det gör inte så mycket. Så jag tänkte så att den här ska jag köra här inne. Den här ute. Och sen så det här för att sätta. Vart är min andra borste? Jag ska. Där. Jag gillar H&M's borste, by the way. Jag använder deras H&M sån här. Och H&M's Angled Defining Brush. Tycker de är väldigt bra för ögonbrynen, må jag säga. Jag brukar inte använda puder. Puder för ögonbrynen längre. Jag kör min Anastasia Deep Brow Pomade. Den tycker jag funkar svinbra. Så det är lite ovant då att göra med puder nu, må jag säga. Jag tycker att puder är lite mer saligt, typ. Och det är inte så nice. För det är lätt att det typ så här pudrar typ runt ögonbrynet och det är inte så nice. Och nu så kommer jag då ta den här borsten och ta den ljusare skuggan. Och ta här inne. Ja, den var inte så mycket ljusare. Jag tycker att jag tog rätt färg i alla fall. Så det är ju bra. Jag tycker att de är ganska lätt så här att arbeta med också. Så att hittills har jag bara varit nöjd med de här produkterna. Okej, nu så ska jag ta vaxet och jag har aldrig fattat hur man lägger med såna här vax i såna här. Så jag tog bara fram en borste och jag tänker att, oj, nu blev det färg där i. Var det färg på den här borsten? Oj då, det var kanske inte så skit. Okej, nu har jag lagt lite på borsten, nu ska vi se här. Det är lätt att använda vaxet tycker jag. Men jag gillar inte riktigt att ha vax här, för det blir så stelt. Jag brukar mest typ ta ett så här lite gel bara. Och så ser det lite mer naturligt ut. Men jag vet inte, jag får se vad jag tycker om detta. Hittills så är jag nöjd med den här ögonbryns Pro Kit saken. produkten. Och nu så ska jag gå tillbaka och sätta resten av ansiktet.
Jag brukar ta den här borsten, den är från Elf, deras powder brush, och liksom duttar. För när man tar så här bara, då är det så att liksom produkten försvinner, alltså foundationen, eller BB-krimen eller concealern. Så då så här brukar jag trycka in pudret. Och det funkar väldigt bra. Nu så ska jag lägga lite contour. Och då ska jag ta Solar Flare Bronzing Powder, Sheer Coverage, Sunkissed Glow. Och jag tog en Natural Bronze. Och den här kostade 80 kronor. Sa jag hur mycket ögonbrunskittet kostade? Oj, det kostade 70 spänn i alla fall. Men det ser då ut så här, likadant som pudret. Färgen ser ut så här. Den är ganska så här matt. Ska se här, jag kommer använda min sån här borste. Jag tror den här kan vara lite orange alltså. Ja, den är orange. Det ska inte vara så här. Inte alls. Jag har inte blandat ut det riktigt. Det var lätt att blanda ut, tycker jag. Dock så var färgen inte det optimala, må jag säga, men det var svårt att hitta en bra, för annars var de så här, antingen var de så här jätte glittriga, eller så var den här typ. Så det fanns inte mycket att välja mellan. Jag gillar när de är lite mer kalla. Jag tycker det blir ganska bra då, jag tog det ganska naturligt så, inte för mycket. Bara lite såhär färg i ansiktet. Jag brukar liksom inte göra contour, utan jag liksom vill liksom ha lite färg i ansiktet. För det är lätt att man blir så himla typ en enda färg när man har typ en foundation och såhär. Ja, så att så här blir det. Alltså grejen är att jag har ett highlighter stick och ett såhär puder rouge. Och jag funderar vilken jag ska lägga först. Jag tar rouget, det är då Pure Radiance Powder Blush i Golden Peach. Ser ut så här. Detta kostar 80 kronor. Förpackningen ser ut så här. Jag tycker den är väldigt så här fin och så. Och själva färgen ser ut så här. Den är lite glittrig och lite peachy och rosa och så. Lägger jag lite. Jag brukar inte lägga mycket alls. Oj, vad fin den var. Jag vet inte om det syns i kameran. Den var väldigt fin. Jag har lite svårt för rouge ibland. Jag vill ha liksom den perfekta färgen. Men jag tycker att den här var väldigt fin. Faktiskt. Alltså hittills ser jag positivt i hårsminket. Väldigt roligt så här. Alltså innan jag testade så trodde jag inte att det var något dåligt smink. Men vi får ju se sen i nästa video när jag recenserar. För nu har jag bara haft det i några minuter på. Och så här. Ja, nu går vi över till highlighter stick. Glow to Go heter den och det är i Rose Quartz. Det fanns i tre färger. En den här rose, en som var pearl någonting och sen så var en typ så här brons brunaktig typ. Den ser då ut så här och man tar upp här och sen så är det som ett stick så här som man skruvar upp så att den är så här hur fin som helst. Jag ska lägga den på handen. Om ni kan se där. Alltså kolla på det där. What a glow. Så nu ska jag lägga lite här. Jag duttar lite på. Och kolla, ni ser redan! Jag blev så helt kär i den här när jag såg den i affären. Jag tyckte den var så himla fin så jag bara I need you! Du. And I miss you! I like it! Åh! Alltså jag var så taggad. Jag tror det här var den produkten jag är mest taggad på att testa. Kära någon. Hur fin är den inte? Hur fin är den inte? Den är jättelätt att blanda ut och det, när man liksom känner på den då känns det som en puder highlight typ. Fast den är liksom i stickform när man ja, i stickform så här. Den är jättefin. Åh, jag älskar den. Kär den hon. Åh, jag ska lägga lite på brynbenet också. Kärnan. I am in love. Bokstavligen. Hur fin. Alltså detta är min absoluta favorit highlighter nu alltså. Rakt av kan jag säga det. Alltså jag vill ha de andra färgerna också nu alltså. Wow. Jag kommer att använda den här resten av mitt liv. Alltså kärnan och så billig. Jag är helt stund. Säger man så. Jag har en palett och sen så köpte jag två stycken singellager och skuggor för jag tyckte de var så himla fina. Paletten ser då ut så här. Detta är Eye Color Palette 9 Quartered Shades.
Endless Looks. Och detta är färgen Smoky Nudes. Och den här kostade 129 kronor. Lite kul, för när jag stod så här på H&M och så här letade smink. Då så typ var en hel grupp med typ barn så här utanför affären. Och jag fattade att de så här kände igen mig. Och det var lite kul, för jag typ hörde, sa till en annan bara... om du tycker hon är snygg, gå fram till henne då. Och de var väl kanske, alltså, okej, nu ska inte jag försöka gissa ålder, men de var ju yngre än mig i alla fall, alltså några år. Väldigt kul. Var inte rädda av att komma fram. Jag tycker det är så himla roligt. paletten ser ut så här. Och alltså, nu, den är lite sönder den här. Jag blev lite ledsen när jag såg det. Men alltså, de här färgerna alltså, så himla fina. Så den där glittrar ju asmycket. Jag tycker det är så himla fina färger. Och jag gillar verkligen så här kalla färger. Och detta är verkligen så här kalla fina färger. Jag kommer blanda lite mellan paletten och Singelag och skuggorna. Så jag visar Singelag och skuggorna också. Och Singelag och skuggorna kostade 60 kronor styck. Och den första är Bucky Di Dama. Bucky Di Dama! Ja. Och den ser ut så här. Och alltså de här var så himla fina. Alltså jag vill ha alla Singelag och skuggor. Alltså de är så sjukt snygga. Den ser ut så här. Och alltså den är världens finaste typ kalla guldbrons skulle jag vilja säga. Den är lite svår att se. Den är där i alla fall. Men den är så himla himla fin. Alltså ni måste ta och gå in på H&M och swatcha den här. För det är det. Ni kommer dö. Okej, det är inte så bra. Men ni kommer liksom bara, oh, I need you. Den andra jag köpte är Paradise Lost. Och alltså jag kommer att gå tillbaka och köpa mer. För det är de finaste skuggorna jag har sett i mitt liv. Den ser ut så här. Och detta är typ en rose gold skulle jag vilja säga. Den är där. Men alltså det är lite svårt att visa. Men alltså den är ju så himla fin alltså. Och jag tänkte så att jag ska börja med att använda paletten. Och då tänkte jag ta den här skuggan och ha lite i globlinjen. Som är liksom en base. Och jag tar en så här fluffig borste till det. Och jag vill också säga att Signal och skuggorna är så sjukt pigmenterade. Det är helt sjukt. Jag tycker de här är också väldigt riktigt pigmenterade. Väldigt riktigt pigmenterade. Vad är det för himla språk? Eller så för att vara billiga. Så att säga så är de ju riktigt nice. Ja, men jag tar nog en Signal och skugga. Jag tar den här som är den här i Paradise Lost. Åh vad fin. Aj jag fick ögat. Alltså jag vet inte om ni kan se, men alltså den glänser så mycket. Där ser ni nog, tror jag. Den glänser så himla mycket. Åh, det är så fint! Och nu så tänkte jag ta den här ljusa skuggan här. Och lägga inre vrån av ögat. För att highlighta lite. Och nu så funderar jag på om jag ska ta den där snygga skuggan. Jag tar och lägger den lite på ytterkanten av ögat. Den är ju så himla snygg. Och den smälter in väldigt snyggt med den andra singelskuggan. Men den, ja, den ger liksom en nice ton av lite så här guldigt. Och nu så går jag över till paletten. Och jag tänker mig att jag ska ta den här som är lite krossad. Och lägga också på ytterkanten för att få lite så här djup i ögat. Och nu så kommer jag ta typ den här skuggan. Och jag kommer ta en lite mindre borste och lägga så här på nedre fransraden. Alltså jag tror inte ni ser hur mycket den här sminkningen glänser. Jag ska flytta kameran lite. Så himla fint. Alltså det är helt sjukt. Så himla fint. Jag gillar verkligen paletten och Singelag och skuggorna. Hittills. Riktigt, riktigt fina. Nu så kommer jag ta deras Soft Kajal Eye Pencil. Och den här kostar 39, ja 40 kronor. Jag gillar att lägga vitt på vattenlinjen. För man ser mycket piggare ut. Så det ska jag göra då. Om jag kan få upp den, det vill säga.
Jag gillar den här. Jag har en vit kajal från Isadora. Men den måste jag lägga så himla himla många gånger tills det ska bli typ så här vitt. Och den här liksom gick jättelätt. Dock så är den lite smulig. Men den här var ju nice. För jag testade den lite så här i affären. Så här ett test där. Den här i test. Och då var den jättevit. Alltså hjälp, jag gillar den. Vad glad jag blir. Den här är liksom 40 spänn också. Men det var ju skitbra. Nu har jag verkligen en ny vit kajal. Som inte är så jobbig att sitta på. Det gick ju väldigt snabbt det här. Jag ska faktiskt testa Drama Cream Eyeliner. I Pitch Black. Och jag har aldrig knappt använt en kräm eyeliner. Eller kak eyeliner. Jag har ägt några. Men de, jag har väl knappt använt dem tror jag. Men det ser ut så här. Och jag har länge velat testa och köra någon. I'm so excited. You can't believe it. Jag måste hitta en pensel. Här! Nu är jag nervös. En kräm eyeliner och jag. Det har liksom inte gått ihop innan. Så vi ska testa det här nu. Sa jag mycket den kostar? Nej, jag tror inte det. Den kostade 80 kronor. Alltså den verkligen glider på. Jag lyckas ändå ganska bra. Ska vi göra andra ögat och sen så ska jag göra en vinge. Jag lyckades ändå ganska bra. Den är inte jättesvart. Men den är ju svart, men den är inte så här boom svart så här som den här direkt om ni ser. Men jag lyckades ändå. Jag kanske bara ska ta lite mer. Ja, nu blir det lite mer så. Och nu så ska jag böja mina ögonfransar. Mina ögon är lite rinniga eftersom att jag är förkyld och typ halvt sjuk, så det är därför typ lite mer känslig när jag typ grejer med ögonen än vad jag brukar vara. Åh, det är lite jobbigt. Men nu så ska jag testa mascara. Jag ska testa Pure Definition Mascara. Och det är Deep Black och den kostade 99 kronor. Det fanns ett fåtal att välja mellan. Så jag tog den här. Vit förpackning. Hjälp vilken långa fransar jag fick nu alltså. Wow. Så detta är definitivt en längre mascara, rakt av. Alltså kolla på det här. Alltså de blev ju så långa. Wow, I like this. Ni vet ju att jag kör först en längre mascara och sen volymmascara. Och jag har hittat en grym längre mascara. Alltså kolla vad långa fransarna blev. Wow, I'm impressed. Åh, alltså jag tror jag hittat en favorit alltså. Kär någon. Kolla på de här fransarna. Och nu har vi en produkt kvar och det är ett läppstift. Det är deras Cream Lip Color. Och detta är i nummer 010 In a Nutshell heter den. Och den här jag taggar på. Så himla fin färg. Jag hittar ingen läpppenna dock, för de var slut typ alla. Den är verkligen krämig. Jag tycker det är en väldigt fin färg, men jag hade gärna velat ha en läpppenna under, för den är så himla krämig och då är det väldigt lätt att den typ glider hejvilt och sånt där. Men jag tycker det är nice att den är krämig, men bara det att jag hade velat ha en läpppenna, för det känns som att det blir väldigt lätt att den typ kan glida ut utanför där den ska vara. Men nu så har jag faktiskt testat alla produkterna. Och jag ska sätta mig, eller jag ska ställa kameran nära studielampan, så ska ni få se hur det ser ut i ett sånt här starkt ljus. Men hittills i alla fall så känner jag att det blir väldigt snyggt. Mycket fint tycker jag.
Det är lite svårt att se läppfärgen. Den känns typ vara en liten annan färg i kameran än vad det egentligen är. Så ja, nu har jag testat alla produkterna. Som jag har sagt att i nästa video så ska ni få se en recension vad jag tyckte om produkterna. Och jag kommer filma den ikväll. Alltså jag ska på detta sminket hela dagen och sen så filmar jag ikväll. Gilla den här videon ifall ni vill att jag ska göra fler videos där jag testar billigt smink. Ja, ni har ju inte sett recensionen av det här än, men vad ni har sett hittills. För Lindex har ju smink och sen finns det typ Teknik och W7 och såna där märken. Recensionen kommer då komma i nästa video. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi! Hejdå!